Kom igen! Tjena! Yes! Jag älskar min säng. Den är helt underbar. Men helt ärligt, det suger att lämna sängen. Så jag ställde frågan, som folk ställer alldeles för sällan. Varför? Varför? Alltså precis som den store filosofen Dr. Mugg, a.k.a. Markoolio, en gång sa. Varför lämna toan? Så han byggde sig en protomobil. Så. Den har hjul, mysigt täcke, mugghållare, coola lampor och såklart bälte. Så från och med nu så ska inte jag lämna sängen på hela dagen. Och klockan är typ 9, så jag kan passa på att sova lite till. Hallå? Tja. Ja, nej. Ska du äta frukost, eller? Jag behöver handla frukost. Ja, men du får komma hit. Och så får du ta... Ja, men jag behöver bära. Vad är det jag ska bära? Mig. Olåst! Har du byggt en säng? Vad sa du? Har du byggt en säng? Ja. Är inte snygg? Det är en säng och mobil. Varför har du en mugghållare? Vi skulle äta frukost och grejer. Ja, ja, du fixar... Du, alltså, vi ska åka och äta frukost. Det är därför den är jul. Visst är den bra? Det funkar ju. Så när du sa att jag ska bära dig, ja, men... då menar du liksom... Nej, men alltså, jag tänker, jag behöver inte... Jag tänker bara att jag vill inte lämna sängen. Jag kan spänna... Kolla här. Kolla. Det är snöstorm i Stockholm. Vi ska nu ut och jag ligger i en skitmysig säng. Kör mig. Ska du vara naken under här innan? Men du får eller idag. Kasta på mig lite kläder. Jag inte trodde att du kunde bli mer störd. Aj. Alltså, det är så jävla mysigt. Ja, det är klart det är för dig. Det är så jäkla bra ju. Kolla! Jag har byggt en säng och mobil. Precis, det är klart det är. Alltså, det här är så smart. Du, jag vill ha kaffet förresten också med mig. Är det inte du som gymmade i 100 dagar eller vad det var? Kom igen nu. Ah! Får du lampor på den? Det blinkar. Det är skitsnyggt. Men akta spegeln. Aj! Hur fan ska jag få ut det här? Ett, två. Bra, Hampus. Snyggt! Fan alltså. Pivot! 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 Bra! Ja, så gör jag. Och så nu. Så jag bra. Så! Var det bra? Så bekvämt! Det gick. Okej. Kör. Wow! Det går ju. Men alltså, jag kommer inte orka det här. Jo. Jag tänker vi ska åka och handla frukost. Men det har tagit 20 minuter att ta sig 20 meter. Du får inte en bil. En sån, ja, får jag det? Men ligger du kvar här då? Ja. Nej, gå till OK, hyr en lastbil bara. Ja, okej. Okay. Vi ses. Ha en stund då. En stor bil. Och nu ska jag åka och hämta Hampus då. Och sängen. Hampus och sängen. Hallå? En minut. Ja, oh, det var bra. Ja, det är bra. Jag börjar frysa här. Kom igen nu. Skynda. Vad är det för jävla väglag du har tagit ut med i en skåpbil? 1, 2, 3! Da! Bra! Kommer jag bara... 1, 2... Släpp! Bra! Bra! Oj, nu tar vi där. Höger! Får du fan sitta där? Tja! Är du redo? Jesus Christ!
Vi sitter lite fast bara här. Sitter du fast? Ja, men det är lite snö och grejer. Men det är lugnt, jag löser det. Alltså det här är väldigt trevligt. Och lite obehagligt likt en likbil. Han åker runt där bak. Hallå? Ja, hejsan, är det chauffören? Det är chauffören här. Alltså, vi ska ju ha lite frukost va? Kör till Willys. Kör vi? Ja. Det är lite tungt. Titta över. Nej, där tar det stopp. Stopp, backa. Vi kommer inte in i de dörrarna. Jag tänker inte lämna sängen, så du får gå in och handla frukost. Funkar det? Ja, men om du ställer mig där borta någonstans. Folk undrar ju vad man gör. Är det någon som har beställt frukost på sängen? Otroligt. Lite ölkorv, lite juice, lite munkar. Vi gjorde det. Nu kör vi. Stäng ner. Woo! Gick det bra? Det gick bra! Förlåt. Vad gör du? Ner i diket. Går det bra där bak? Du? Ja? Är jag kissnödig? Ja, men vad fan, Hampus. Ja, men kör undan till något ställe bara. Jag tänker inte kissa i sängen, för jag gjorde det när jag var 10 och det var en fruktansvärd upplevelse. Om du bara kan ställa mig liksom. Och... Ner med brallan. Nu! Ner med brallan. Men vi kan inte ta... Nej, men jag måste dit. Jag kan inte vara här vid husen. Vi tar en bild. Ja, vi kan ta en bild. Kom. Kom, vi tar en bild. Bara flöra lite. Så. Oh, nej, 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 Manfred! Lite till, lite till, lite till! Där ja, nu. Du får blunda. Ja. Varför då? Blunda. Ska jag göra något? Vänta, det går bra. Stå där. Jag står här. Jag håller i. Nej, men jag måste få bort tänket. Du kissar ju. Färdig. Så, du kan släppa ner mig. Ja. Oh. High five! Yeah! Går det bra? Nej, jag gillar det här. Kör du till Donken? Ja, vill du det? Till McDonalds? McDonalds, ja. Drive-thru? Ja! Vi har stannat nu. Tanken är Donken drive-thru utan att lämna sängen. Är du här, Manfred? Okej, framme vid Donken. Ja, snart framme. Hallå? Hallå? Hej, det funkar inte här. Ja, ska jag komma dit? Okej. Okay. Kämpa på. Bra, tja! Hur är det? Jag får beställa en cheeseburger. Tack så mycket. Okej, då ska vi fram dit då. Tjena. Där du. Nice. Fint. Det är mysigt, det är varmt, det är uppskattat av folk i närheten. Kanske inte bilen bakom. Tack så jättemycket du. Ha det bra. Hej då. Och då kör vi. Woo! Yes! Vart är min mat? Jag köpte inget till dig. Förlåt! Det här kan vara den största vinsten jag har gjort i hela mitt liv. Vet du vad jag tycker? Jag tycker vi borde ha fest. Fest? Vi ska ha spelkväll. Ska vi inte ha spelkväll? Monopol? Monopol. Ja! Bra! Kom igen! Alltså vad det går. Den har du. Du får pengar. Hej! Skål då. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chans! Han har legat i sängen hela dagen och nu blir han trött. Ha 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 ha